Välkommen till program nummer 2 i den här serien Sankta Klara, nycklar till tillväxt. I det första programmet så gav jag den första nyckeln. Den kyrka växer som är öppen för alla. Och vi talar lite praktiskt om hur vi hade försökt göra det. Nu kommer punkt nummer 2, nyckel nummer 2. Den kyrka växer som bryr sig om människor i nöd. Då tar vi om det. Den kyrka växer som bryr sig om människor i nöd. Och så Jesusbilden som följer varje punkt, varje nyckel. Det är Jesus som gråter. Tårar ut efter hans kinder. Vi ska titta på ett bibelcitat ur Matteus 9 och 35 och de följande verserna. Jesus gick omkring i alla städerna och byarna, och han undervisade i deras synagogor och förkunnade evangeliet om riket och botade alla slags sjukdomar och krämpor. När han såg folkskarorna förbarmade han sig över dem, för de var härjade och hjälplösa som får utan herde. Och han sa det till sina lärjungar: skörden är stor, men arbetarna är få. Be därför skördens herre att han skickar ut arbetare till sin skörd. Det finns mycket att lära sig ur de här orden, de här verserna. Jesus går omkring i städer och byar och förkunnar Guds rike. Och till Guds rike hör att upprätta och hela och hjälpa. Det står att han botade alla slags sjukdomar och krämpor. När han såg, att se en människa är också en del av upprättandet. Vi har, tror jag, alla varit med om fester där vi har gjort oss så fina som möjligt. Hoppas att människor skulle se oss, men ingen gjorde det. Att vara sedd är oerhört, känns väldigt gott. När han såg folkskarorna, det finns tre ord för folk på grekiska. Det är laos som används som judafolket. Det är etnos som används som svenskar och finländare, australiensare, kenianer och så vidare. Folkslag. Och sen är det ochlos som står för det vanliga, enkla folket. De marginaliserade. Och alltid. När det står att Jesus brydde sig om folket eller ömkade sig om folket eller här förbarmade sig över dem, så är det ochlos som används. Jesus vandrade bland ochlos, och en kyrka ska vara bland ochlos, det vanliga, fattiga, behövande folket. Då står det också att han förbarmade sig över dem. Det är egentligen ett lite för svag översättning. För det verb som ligger där i botten, det har att göra med inälvor och lever. Så om jag satt i någon bibelkommission och skulle översätta, så skulle jag välja uttrycket: det gjorde ont i magen på Jesus när han såg det lidande, det behövande folket. Men vad är det allra viktigaste ordet i den här texten? Ja, ochlos är viktigt. Förbarma sig över dem, gör ont i magen är viktigt. Att han såg människor är viktigt. Men för mig är det ett väldigt litet ord som är det absolut viktigaste i den här texten. Be därför skördens herre att han skickar ut
arbetare till sin skörd. Det viktigaste ordet, det är ut. Att leva ute bland och kloss, bland vanliga behövande människor, eller åtminstone på alla vis signalera att vi vill vara en kyrka som är till för och kloss. Kyrkohistoriska exempel från första århundradena. Kyrkan glömde inte Jesu tårar. Kyrkan glömde inte hur Jesus kände inför behövande människor. Den unga kyrkan befattade sig mycket med diakoni. Hjälpa de egna. Vi möter fattiga änkor i Apostlagärningarna 6. Men människor med olika sorters behov. Och utanför Bibeln så har vi exempel från församlingar där man hade ganska stora förråd av kläder, skor, mat för att hjälpa behövande människor. Och man hjälpte inte bara sina egna. En teori varför det stolta och stora romarriket förföll, det var ju att det gick pester genom farsoter genom romarriket. Och då berättas det hur kristna begravde också icke-kristnas kroppar i dessa pesttider med fara för sitt eget liv att själva bli smittade. Och det här attraherade förstås. En kejsare på 300-talet, han heter Julianus, får ibland namnet Julianus avfällingen, för han var son till Konstantin den store som antog kristendomen i romarriket. Men sonen gjorde det inte, Julianus. Och han säger så här, lyssna. Människor med behov går inte till templen, de hedniska templen, utan går till basilikorna, kyrkorna. Människor med behov går inte till templen, utan söker sig till kyrkorna. Finns forskare som menar att diakonin, den utåtriktade diakonin, var den viktigaste anledningen till att kyrkan växte som den gjorde under de första århundradena. Hur gjorde vi Sankta Klara då av det här? Nyckeln, den kyrka växer som bryr sig om människor i nöd. Här stod jag i mitt bönekapell och hade min mässa för ett fåtaliga. Men här utanför var det hundratals eller tusentals människor. Inte alla nyktra. Ibland tyckte jag att det här var helvetets förgård. Polisen var här ofta, ambulansen var här ofta. Skulle vi som kyrka så att säga bara fortsätta att vara en kyrka mitt i helvetets förgård? Vi hade visserligen kyrkporten öppen, men dit fick man inte komma om man var stökig och så. För då störde man ju också för andra som ville ha möta Gud och be. Utan det var ju ett heligt rum. Men de var hur välkomna som helst när de var nyktra och inte påtända. Men hur skulle vi bara fortsätta att vara en innekyrka? Eller skulle vi bli ett bönesvar på Jesu bön om att vi arbetar som går ut? In i det här rummet, Sankta Klara-rummet, där vi då hade också öppnat ett café, så kommer det en man en dag, en frälsningssoldat. Hjalmar heter han. Hjalmar hör väldigt dåligt på båda öronen. Och det är lite, ska jag säga, ljudet kan vara väldigt svårt att uppfatta. Det är lite, går runt i valverna där, när det är många där. Så det var inte så lätt att föra ett samtal med honom. Och så hade han ju sitt handikapp. Och så säger denne Hjalmar till mig där inne vid kaffekopparna. Pastorn, sa han.
Jag tycker att vi två ska börja gå ut till de prostituerade på Malmskillnadsgatan. Och jag sa så kraftfullt jag kunde, det gör jag inte. Jag har familj. Jag vet att det är farligt. Jag vet att de flesta är narkomaner, de får abstinens. Jag har hört att de kan hugga kniven i mormor för att få pengar. De hugger kniven i mig före. Så jag sa det så kraftfullt jag kunde och gjorde så här. Men han hörde ju så dåligt. Så att när jag gör det här så tar han ju det som det mest kraftfulla jag han har hört i livet. Så han bara säger, ja då säger vi på torsdag kväll då, sa han. Och jag förstod ju, det var ingen idé att protestera, han skulle inte höra. Så på torsdag kväll var vi ute. Två medelålders män. Han i sin frälsensarmé rock och jag i min prästkrage. Och jag hade med mig lite, en termos med kaffe och lite bullar. Och han gick före och han varken såg eller hörde någonting. Bara ut på Malmskillnadsgatan, Prostitutionsgatan. Medan jag nog gick ut i skydd av honom. För jag tänkte, här kanske står en hallig där borta. Eller, ja, det här är, de är beväpnade, många av de här flickorna också. Och ifall de skulle bli antastade. Så jag var rädd. Efter ett tag så försvann Hjalmar, men vi fortsatte. Och jag fortsatte. Jag gick aldrig ut ensam. Gick med presskragen alltid. Men ut en kväll, en natt i veckan. För att försöka att nå de här kvinnliga narkomanerna. Det kändes som det var vår första kallelse. Och när jag gick ut så fick jag så småningom med mig några av den här spröda församlingen. Som ändå hade börjat att växa med vinna två och förlora en. Men ändå vuxit lite. Så att vi var ett antal som gick ut. Och det här det blev ju då något av ett signum för Sankta Klara. Att vara en diakonal kyrka. Som både tog emot här inne. För vi satt ju ändå i det här rummet mycket för att möta människor. Men också gå ut, åtminstone från början en gång i veckan, en natt i veckan. Efter 4-5 år så får vi en friggebod här vid Kulturhuset, något kvarter bort bara. Och det var en frikyrka som ägde den här friggeboden. Det var tomt där och mörkt där varenda gång jag gick förbi, så jag ringer upp deras pastor och vi får sitta där på prov. Och då började vi ett dagarbete. Och då hade vi också fått en väldigt bra diakonissa här som heter Inga Pagreus. Så vi tillsammans kunde strukturera upp det där arbetet. Hon satt där måndagar och jag satt där tisdagar. Men med samma enkla koncept. Lite kaffe och lite bullar. Och det började väldigt enkelt också. Ibland tyckte jag att jag gick upp med en termos kaffe och 10 bullar. Och gick därifrån med en termos kaffe, något udrucken och 9 bullar. Jag hade ätit en själv. Det hade inte kommit in en enda människa. Fast det var alltså bara ovanför Sergels torg. Men så småningom så blev det ju fullt i det där. I det där huset också. Och jag blev kalerik med dem och min diakonissa Inga blev Inga med dem. Och naturligtvis med samma liksom, baktanke också. Positiv baktanke. Välkommen till kyrkan. Kom till kyrkan. Jag finns där ifall du skulle behöva hjälp eller vi kan be tillsammans. Några av dem som jag mötte i början. En kvinnlig narkoman. Då är det natt och jag är ute med min fru. Och hon gråter så att mascaran bara rinner. Hon beskriver hur smutsig hon känner sig, hur farligt det är. Och att när hon var liten, litet barn, liten flicka, var ju inte det här hon hade tänkt att livet skulle bli. Vi får ett hjärta-hjärta-möte den kvällen. Väldigt bra möte vid den här termosen. Och på tisdag så är hon här i kyrkan och söker upp mig. Och innan hon går, vi hjälpte henne också med lite praktiskt, så säger jag till henne, kan inte jag få be för dig? Och visst.
Och så ber jag vant och prästerligt. Och så säger jag, när jag är färdig med min vanliga bön, så frågar jag henne, kan du inte be själv? Jo då. Och då faller hon på knä, minns jag. Jag var lite förvånad över det. Och så ber hon, käre Jesus, hjälp mig ur den här skiten. Hon är borta därifrån idag. Andreas låg i ett bilvrak i en förort här. Hans flickvän började komma hit också, hade det svårt. Och ibland följer Andreas med sin flickvän hit. Och en dag, det är inte jag som är något redskap, så är Andreas uppe vid högaltaret, vid altarrunden, böjer sina knän och överlåter sitt smutsiga, trasiga alkoholliv till Jesus. Vet ni vad Andreas gör idag? Vad han har för jobb idag? Ja, dels är han gift och har två barn och så vidare. Och så ordnat social tillvaro. Men vad har han för jobb? Han är präst. Jobbar i en församling här i Stockholmsområdet. Miraklet, Andreas. Charlotte. Mötte henne på gatan. Intelligent kvinna. Vi får kontakt. Hon kommer in i kyrkan. Lämnar en bönelapp i vår bönekorg. Käre Jesus, kom in i mitt hjärta och hjälp mig ur djävulens grepp. Idag så skriver Charlotte ett mejl till mig. I morgon är det exakt 7 år sedan jag skrev ut mig från metadonprojektet och började min resa mot ett drogfritt och nyktert liv med Jesus. Det har jag i och för sig hållit på med sedan vi möttes första gången, du och jag. Och det var en lång och smärtsam process. Tårar av tacksamhet trillade ner för mina kinder. Anden ledde mig sannoliken då jag kom in i Sankta Klara med bön om förbön från Inga och dig. Det har varit mörkt, Karl-Erik, så fruktansvärt nattsvart emellanåt. Och jag trodde ju aldrig att jag en dag skulle få skriva detta mejl, men idag så gör jag det. Tänk att livet kan vara så fint när man håller fast vid Jesus. Din bland det första, Charlotte. Genom vår utåtriktade diakoni så fick vi skörda mycket in i den här kyrkan. Nya liv i Kristus, upprättelser, ny glädje, ny frimodighet, skydd, så mycket gott. Det ligger en tung välsignelse över en kyrka som bryr sig om den allra svagaste. Du som nu tittar, eller församlingar som tittar, ni kan tänka, ja, det är Stockholm det, och där är det mycket nöd. Det går, det här finns inga prostituerade och inga heroinister. Ja. Alkohol finns över hela landet eller hela Norden. Var tionde svensk har problem med alkohol, säger statistik. Psykiskt sköra finns över hela landet. Jag läste i en tidning här att sjukskrivningar med psykdiagnoser, stress, ångest, depression ökade med 111% mellan 2011 och 2016 enligt Försäkringskassan. Nästan varannan sjukdag sitter i hjärnan på en svensk. Och här finns våra flyktingvänner och här finns de vilsna ungdomarna. Ja, tänk efter i din närhet och din miljö. Vilka är och loss? Lycka till att praktisera den här nyckeln. Den kyrka växer som bryr sig om människor i nöd.
Jag kommer på mig, Conny Telaus, att du är nog den enda stockholmaren som vi har intervjuat i den här serien. Okej. För stockholmare är du. Ja, absolut. Berätta lite. Jag bodde på ett barnhem mitt första. Ja, sen var det ett fosterhem ett år och sen var det hem till min pappa i Mariehäll i Stockholm med ny fru och nytt barn. Där växte jag upp, bodde jag kanske 2 år bara. Sen min farmor, jag mådde inte särskilt bra där, va? Så att min farmor, och jag flyttade hem till min farmor som bodde i närheten. Och sen, mamma hade du ingen kontakt med? Nej, nej, precis. Hon dog när jag var 6 år också. Så. Mm. Jo, men så var det så. Min uppväxt var jobbig. Jag kände att jag var liksom skadad från början på något vis. Jag upplevde att kände ett väldigt utanförskap i mina relationer. Min enda trygghet, det var min farmor faktiskt. Så, men det här fosterhemmet som jag bodde på, det var faktiskt ett kristet fosterhem. Så att när jag sedermera hade blivit frälst och allt sånt där, då kom ett minne tillbaka. Och det var första dagen när jag kom hem till min farmor. Och då var min pappa där och hans nya fru. Och min farmors hade 2 barn till, det var där. Och då kom jag ihåg, då pekade hon på mig, för jag var på golvet. Men titta, ungen ber, va? Och då låg jag och bad där på golvet. Och det var väl något som jag hade lärt mig då i det här. Sen hamnade du i droger, har du berättat. Skolan, jag hade, jag vet inte om jag hade ADHD, men jag hade väldigt svåra koncentrationssvårigheter. Så att jag hamnade ganska snabbt i andra som också hade koncentrationssvårigheter, och vi hittade på en massa annat bus. Och så var det droger, och så att säga, när jag var 14 år, då hade jag redan börjat injicera, alltså opiater, tillsammans med några andra då. Och det höll du på med massor av år väl? Ja, alltså det var ju, som jag brukar säga, som 15 år alltså. 15 år innan jag skaffade metadon. Du berättade någon gång att du kommer i kontakt med en av våra frivilliga, Fader Allan. Ja, just det. Och han försökte vittna för dig, men du var inte speciellt mottaglig. Nej, men han vill ju be för mig. Och det fick han ju göra då. Men precis som Petrus så sa jag, nej du, jag är inte värdig liksom. Nej, det var så du resonerade. Ja, alltså, jag var inte värdig. Jag var inte liksom tillräckligt helig, eller vad man säger. Jag förstod inte det här riktigt, utan jag... Men han övertygade mig, så han fick göra det faktiskt. Det här var, tror jag, 97 någon gång. Och sen har jag ett minne av att du är med på bönen. Ja. I det tillståndet innan du blir frälst. Ja, det är jag faktiskt. Mm. Och jag var ju... Då var jag uppe på... Hade jag ju varit på behandling 10 år senare. Var jag på behandling, så kom jag och jobbade ett tag här i kyrkan. Och då hade jag ju kvar metadonet, men jag var född på nytt, va? Kan du berätta om den händelsen? För den är så gripande, tycker jag också. För det är nästan bara Guds mirakel som händer när du går in i en kyrka. Ja, jo, absolut. Då hade jag varit på Good Foundation ganska länge. Och Säg vad Good Foundation är för tv-tittarna. Ja, Good Foundation är en stiftelse, ett behandlingshem, som tar emot de mest hopplösa fallen som man kan tänka sig. Och som Santa Clara hade ett intimt samarbete med. Fortsätt. Jo, nej, jag var ju där uppe först, faktiskt 6 månader. Då var jag ju döpt. Jag var mogen. Jag var mörad liksom. Marinerad av livet som hade gjort mitt hjärta mjukt, va. Så att, och sen kom jag tillbaka efter 6 månader, och runt omkring mig då så var det flera som förvandlades och slutade att svära och började tala om framtid och hopp och bibelskola, och jag fattade ingenting. Så jag frågade en av killarna som jobbar där, Per-Erik Ariel, vad ska jag göra för att jag ska kunna bli likadan som dem? Jag också ska kunna få den här glädjen, framtidstron. Och då sa han, ja, du får sparka in dörren till Guds rike faktiskt. Och det började jag göra då. Så att jag började då be på min kammare. Alltså inga långa religiösa böner, utan jag bara bad att Gud, jag behöver den heliga ande. För att
Det var ju meningen att jag skulle sluta med mitt metadon. Det var det som var själva tanken andra gången jag kom. Så jag gjorde det morgon och kväll då. Och höll på där. Det hände ju ingenting. Men jag fortsatte enträget. För behandlingen var ju evangeliet och fysiskt arbete. Men efter mycket om och men då, många månader, kanske 6 månader andra gången kom tillbaka, så åkte vi till en kyrka. Kungsgårds kyrka, som är en väldigt gammal kyrka också. Och när jag kommer in i den kyrkan, då upplever jag att någonting kommer över mig. Alltså jag känner mig nästan berusad. Så jag tar mig fram till akristibordet där och böjer knä. Och där mina bröder som var med mig, för vi var 12 bröder och så var vi pastorn då, Seppo, som var i kyrkan. För vi tittade på den där inne då. Jag gick fram och bad. Och när jag är där nere på knä, då har jag bett om bland annat få tungomålstalet som jag hade hört mina bröder som var på behandlingshemmet fått. Och man var lite avundsjuk och det ville man ju ha. Så det bad jag om. Och när jag är där nere på knä då känner jag någonting varmt som strömmar genom min kropp. Och jag upplevde det så fantastiskt. Jag hade ögonen slutna då. Så jag tänkte, vad är det som händer här? Det var bara helt fantastiskt och jag upplevde en sån otrolig glädje inom mig själv. Så när jag öppnade ögonen, den första tavlan då, och den hade jag tittat på innan. Den var väldigt mörk innan, men nu lös den. Tavlan, den lös. Och så jag tänkte, wow. Och sen så vände jag mig om och då står alla bröderna, inklusive pastor Seppo, och tittar på mig. Conny, sen vet jag nu, tiden går, du har blivit lite av en sån andlig pappa för många av de här vindrena och tilltuffsade, eller andlig storebror. Så att, fortsätt med det, och tack för ditt vittnesbörd, tack att du kom. Ja, tack ska du ha. Om du har tyckt om de här programmen ifrån Sankta Klara kyrka i Stockholm, och skulle vilja att Himlen TV7 gör flera program just ifrån den här kyrkan, så välkommen att stödja det arbetet med bön förstås, men också med din ekonomi. Gud välsigna dig.